Välkommen till Malmö. Tusen tack. Ja, selv om du kom hit før med. Ja, men följer jag sen på något sätt nästan. Ja, du har gjort idag om du har varit här. Det har varit först turist, var det inte en dag. Det var inte så fint, men då hade jag tur så att vi första pröva och massa program och massa rätter. Och vi var på julklubb och snackade med fans och träffade dig. Idag så har vi haft andra pröva och massa program och sånt lite fest. Hvilken program har dere haft som fortsatt med att pröva? Fortsatt med att pröva, så ja, det har varit mycket pratt och så. Så har vi här passat på att spisa en middag i Malmö. Jag tänker Alexander Rybak, han fick dra till Moskva och Torre fick dra till Baku. Ja. Du får liksom... Dra till Malmö. Men vet du vad? Jag satt hela vägen så fin med dig i Sverige. Jag slipper att tänka på klimaförändringar till stämmen. Ja. Jag slipper att... Alltså, när jag får pröva med Astrid, jag förstår alla vad jag menar med er. Det är inte någon språkpolitik. Jag följer väldigt mycket varm med det här. Har du noen svensk favoritter fra tidligere? Altså, jeg jo stor innom det. Ok. Så jeg tror jeg må gå helt tilbake til året. Da skal du gå inn på Scansat sin hjemmeside, for du vet at ABBA åpner et museum i Stockholm. I know. Det kommer til å være masse Stockholm fremover. Ja, det synes jeg bra, for jeg var på førpremieren til det museet. Ja. Fantastisk flott museum. Et siste spørsmål. Ja. Norge får ikke stemme på Norge. Hvordan land din favoritt, bortsett fra deg selv, og hvorfor? Det så vanskelig, men det skifter hele tiden. Ja. Men jeg lurer på om akkurat i dag, fordi jeg nettopp hørte Robin Kjærberg sin live, Og det så populært. Jeg blir så glad i løpet, så jeg tror kanskje at det Sverige. Det utrolig kjedelig når du norsk og sier det, men det altså. Det Sverige? Ja, jeg tror det. Ja, da satser vi på 12 poeng til deg og 10 poeng til Sverige. Yes. Ja. Takk skal du ha.